Laudetur Jezus Chrystus, mino vener de ganska sent conaten, freda den fem ne sextom de juli, jobe finner meius nu i och leger god. Her er jo med esuko ungdomar porix leger, himmelen po julden. Vi ska prata om under helgen, om Eukaristin, om mässan. Varför mässan är så viktig. Varför är det så viktig och så djupt att gå och inte bara delta som åskådare, men att ha också roll under mässan. Så jag bjuder er att vara med oss lite grann på vårt läger. Och kanske någon gång ska vi se oss i verklighet. Så mina vänner, det är den bästa syskon i hela Sverige. Tre tjejer och en kille. Kan ni... Nej, det var vi som är syskon. Ah, det är inte du? Aha, sorry. Då vi kan göra så här. Vänta lite. Är ni alla? Yes. Är ni alla? Nice. Kan ni säga era namn först? Från den här sidan, varsågod, vad heter du? Jag heter Katrin. Jag heter Larsian. Jag heter Lariana. Larsana. Samma namn? Ja, varifrån kommer ni? Jönköping. Du också? Linköping. Linköping, bra. Åtminstone en. Ja. Är ni första gången på sånt läger? Ja, det är första gången. Känslor? Det är det bra? Det är riktigt kul läger. Lärorikt. Spännande. Ja. Häftigt. Man lär sig mycket. Givande, okay. Man tar med sig något hem sen. Vad lärde du dig tills nu? Typ. Nej, men det är ju så här... Var det föredrag nu? Vi hade föredrag om... Om Bibeln. Om Bibeln. Ja. Och vad sa Emanuel om Bibeln, typ? Han sa väl grejer man inte hört förr eller inte tänkt på förr riktigt. Den här kopplingen mellan Mose och Jesus. Mm. Fint. Mm. Och någonting som ska ni ta med er hem, eller det är bara här som ni lärde er och sen glömmer man bort? Kunskap och minne ska vi ta med oss hem. Lite mer om hur själva hela mässan är uppbyggd. Man kanske inte riktigt tänker på det när man sitter på mässan. Och lite konstig fråga. Ska ni läsa Bibeln någon gång? Ja, i framtiden typ? Absolut. Absolut, ja. Ja, det är glad. Och sista frågan. Ja. Man ser alla, ser alla. Två ord. Om ni kan bjuda ungdomar att komma till på sånt läger som SUK ordnar. Varför är det värt att komma? Jag kan säga att det är lärorikt och kul. Mm. Gemenskap. Gemenskap, ja. Man träffar nya kompisar, nya människor som delar samma... Liksom alla är kristna och man delar så. Värderingar. Ja, man delar samma värderingar och tankar. Jättefint. Och säger man shukran, va? Jag kan olika språk. Ja. Bra, så mina vänner, hoppas jag att ni ska komma någon gång. Med SUK, med såna fina, härliga människor. Så vi kan träffa oss tillsammans. Tack så mycket. Tack så mycket. Vad gör du? Jag väntar och äter kanelbulle. Vad tänker du om lägret? Är det fint? Mm-hmm. Man lär sig mycket. Det lär du dig. Typ? Vad har du lärt dig? Allmänt väldigt mycket om Bibeln. Och också vilken ordning jag ska läsa den. För jag har inte direkt läst klart Bibeln. Jag har aldrig vetat vilken ordning jag ska läsa den i. Många intressanta saker. Jag har aldrig åkt på SUK-läger innan. Ska du komma igen på någon läger? Mm, definitivt. Vad fint, varifrån kommer du? Helsingborg. Älskar du Helsingborg? Mm. Det måste du? Ja. Bra. Du kan hälsa folk om du vill. Hälsa din mamma. Då. Jag hälsar min mamma. Hela familjen. Och familjen i Stockholm. Och i Polen. Yeah! Så mina vänner, nu har jag fina ungdomar från Örebro. Jag har träffat dem 3 år sedan i bilen. Kanske ni minns det här video som vi har spelat in. Vi har
vi har varit på vägen från konfirmationsläger då. Ja. Och nu efter 3 år ser ni vilka fina de är. Och fortfarande kyrkan är jättefin. Kan ni säga bara kort namn? Alltså, vad heter ni? Då, vi vet redan att ni kommer från Örebro eller någonstans där. Ditt namn? Angelica. Alex. Joel. Joel, vad fint. Vi är på lägret just nu med SUK, Sveriges unga katoliker. Ämne. Tema på lägret. Kommer ni ihåg? Den heliga mässan. Fint. Vad har vi gjort tills nu? Vi har lärt oss hur mässan är uppbyggd utifrån en, alltså utifrån Bibeln. Ja. Och kommer ni ihåg vad heter han? Emanuel Sederstrands föredrag om Bibeln. Vad var fint för er eller ni som ni har lärt er? Relation mellan gamla testamentet och nya testamentet och uppbyggnaden som man är fram till hur vi firar mässan idag. Mm. Någonting mer? Tyst. Vad tänker ni om själva lägret? Är det bra, fint eller kanske för varmt eller någonting sånt? Nej, det är ganska lagom. Alltså, det här gården är ju jättefint. Ja. Mm. Det är precis vid havet. Jag vet inte om det är havet eller om det är havet. Det är havet. Det är jättebra ställe. Jättehärligt. Ja. Dock så är det extremt varmt på sovrum på kvällen. Vad jag kan säga. Med dräkten. Ja, just det. Ja. Mässan. Vi pratar om mässan. Från Bibeln och lite tradition och lite praktiska saker. Mm. Men vad tänker ni själva? Alltså, är det tråkigt under mässan eller? Nej. Nej. Inte om man förstår. Man är ju en del av. Förstå. Du är mycket bra på att förklara vad som händer också medan du håller i det. Ja. Mm. Vi lär oss varje steg i vad som händer. Precis. Mm. Och det är ju första gången alltså jag fick höra hur mässan är uppbyggd. Mm. Och att du... Men vad du gör på altaret medan det är tyst. Mm, mm. Och det är spännande. Fint. Ja, och till slut kanske. Är det värt att komma på sånt läger? 100%. 100%. Jag säger jättemycket. Jag har lärt mig mycket nu. Ja. Mm. Fantastiskt. Och i 3 ord, om ni kan bjuda ungdomar att komma på sånt läger. Varsågod. Varför det är värt att komma? Du får nya vänner. Du stärker din tro. Och du lär dig mycket och har roligt. Du får träffa nya människor. Du får träffa fader Vittol. Och du omringar dig av folk av samma tro. Vilket är jätte... Jag skulle säga att man kan komma hit för att stärka sin koppling till kyrkan. För att visa till att vara en bättre människa och vilja göra bättre saker i livet. Och sen kan man se sig själv också som ett offer. Man ger upp sin tid och sin villighet för att göra någonting gott för sig själv och förhoppningsvis för andra. Vad bra! Hoppas jag att vi ska inte se oss efter 3 år igen. Nästa år. Ja. Och vi har också pratat lite grann att 2023 åker vi till Portugal. Exakt. Världsungdomsdagarna. Exakt. Jättebra. För taggad. Då vi ska se oss om 2 år. Då. Nej. Tack så jättemycket för samtal. Tack så mycket för inbjudan. Bra.
Så mina vänner, det här killen som står bredvid mig, det är Julian Karwacki som ansvarig för lägret. Yes, precis. Sant. Ja, ah, tillsammans med Stefan. Ja, ah, okej. Okay, oh. Så inte ensam. Kan du berätta lite grann, var någonstans är vi, hur många är vi, vad gör vi här? Ja, och... ah, vi är här i Åstiftsgård, nära Uddevalla, typ norr om Göteborg, så västkusten. Läger om den heliga mässan, från fredag till söndag, så idag är söndag, sista dagen. Och vi är cirka 40 personer. Mm. Från olika delar av landet. Och vi pratar om mässan, eukaristin. Precis. Fram och tillbaka. Exakt, fram och tillbaka, olika sätt. Vi har firat mässa varje dag och vi har haft lite predikan om mässan, lite föredrag om mässan. Vi har haft Emanuel Sennerstrand som bibelexpert kan man säga, som har berättat om mässan ur Bibelns perspektiv. Mm. Så, och sen mycket lekar, mycket skoj. Kunde man också simma lite grann, va? Ja, det var varmt vatten. Det var jättefin kust och brygga. Man kan hoppa, man kan simma. Så många har simmat flera gånger, kvällslopp, morgondopp. Istället att duscha. Istället att duscha, exakt. Bra. Tänker du att det var nödvändigt, alltså sånt ämne för ungdomar? Jag tror det är bra. Jag tror det är bra att lära känna mässan bättre. För var och en av oss att liksom älska mässan bättre, att när vi går till mässan att vi förstår vad vi är med på och att vi vill komma dit med glädje. Liksom. Att det inte känns som en börda, en plikt, utan någonting som vi vill göra. Mm. Så jag tror det är bra. För, ja. Kan du bjuda ungdomar att gå till mässan? Jag? Ja. Ja. Försöker säga någonting. Nej, men mässan är väldigt viktig. Det är det som Jesus instiftade liksom för, för vår frälsning, för att vi ska komma nära Gud på skärtorsdagen med eukaristin. Liksom det sättet att vi närmar oss honom och lär känna honom. Så det är jätteviktigt. Och det är tradition, firat i 2000 år. Vi firar tillsammans, inte bara vi men med änglarna, med helgonen. Så det är något som ger oss näring, ger oss kraft, ger oss hopp. Ja. Fint. Och sista. Kan du bjuda yttre ort ungdomar till SOK-läger? Eller att åka på någonting? Ja, jag bjuder alla. Det är väldigt kul. Det är, man lär känna nya människor. Det är socialt, det är kul. Roliga aktiviteter. Man lär sig något nytt. Man kan fördjupa sin tro. Man kan ha det väldigt trevligt. Så det rekommenderas för alla faktiskt. Bra. Om ni inte har kommit så håll ögonen öppna när det är något läger, så är ni välkomna. Tack så jättemycket. Tack själv, fader. Faderns, sonens och helige andes namn. Amen. Jag tror på Gud, allsmäktige fadern, himmelens och jordens skapare, och på Jesus Kristus, hans enda son och herre, som blev avlad genom den helige ande, föddes av jungfru Maria, led under Pontius Pilatus, korsfästes, dog och begravdes, steg ner till dödsriket, stod på tredje dagen upp från de döda, steg upp till himmelen, sitter på Jesus ansiktige faderns högra sida, ska komma därifrån för att döma levande och döda. Jag tror på den helige ande, den helige katolska kyrkan, heligas gemenskap, syndernas förlåtelse, köttets uppståndelse och det eviga livet. Thank you.
så lägger det tog slut. Vi sade adjö till varandra. Och vi hoppas att vi ska träffa oss igen. Hela lägret handlade om eukaristin, om mässan. Och ja, det var viktigt ämne, särskilt för ungdomar, särskilt nu när coronarestriktioner gjorde att vi kunde inte komma så ofta som vi ville till mässan, till kyrkan. Men hoppas jag att vi kan komma tillbaka just nu och ännu ivrigare och flera komma och delta i mässan. Det var mycket givande lägret, också för mig som präst. Det var några samtal, jag hade några samtal med ungdomar mitt på natten. Några hörde jag också, några bikt. Men det som leder mig jättemycket är att ungdomarna är duschliga, just sånt ämne, alltså att förstå eukaristin, att förstå mässan, Jesu Kristi närvaro i vårt liv, i vår vardag, eftersom utan eukaristin, utan kommunion, utan det här manna för vår själ, det går ingenting att göra. Därför, mina vänner, tack så jättemycket för alla böner. Tack att ni har tittat på den korta filmen, video, som vi lägger nu på YouTube. Och jag ber fortfarande er att komma ihåg om ungdomarna i era böner, om det att de kommer, de skulle vara närvarande i kyrkan, eftersom de är vår framtid. Ungdomarna är vår framtid. Tack så jättemycket. Ha det så bra. Må Gud välsigna er. Och ta hand om er. Maxet bonum. Hej då.